Nej, man ska ta någonting i vägen. Då ska vi se här. Skruva här. Bult igenom. Jag kör lite här, du får hålla för. Är det så vi har dem helt enkelt? Ja, det gör det. Så, kolla. Vi kan ta med den här hem, hela. Du kommer in vet du har den. Jag säger som Fanny säger. Ja, det är inte mycket space men det funkar eller? Det tror jag. Det är ingen gummilist på den sidan så den ställer ju till lite. Okej. Man kommer inte in lika djupt men... Är det ingen gummilist här? Är det? Ja, det är det ju. Får ingen lampa på? Är det inte lampa? Va? På kameran? Ja. Jag vet inte, jag har inte gått. Jag ska trycka på det. Jag är idiot. Ja, man är också misshandlat en låg begåvad person. Om man lever med det resten av sitt liv. Det är inte så kul, det är ju poliser som håller på med sånt.
missanalog begåvade till vardags. Har du skruvar där borta? Jag hoppas det. Blir det roligare? Ser du där nu? Ja, hallå. Lägger vi på han. Påläggskalven. Där blir det bra eller? Är den här 1,90 eller? Ja. Det var den jag sågade innan. Ja. Nej, skit. Då måste vi snedda den tanken med här. Det blir så jävla. Det är rätt så nice att förbörja faktiskt. Ja. Det är inte så extra, det är inte mycket extra jobb. Känna lite. Så. Det blir jävligt bra. Det där blir bra. Det blir bra, Erik. Se till honom att det blir bra. Tattigare. Du rättade dig själv då. Det var inför kameran. Tista eftermiddag. Och börja med att pizza hela dagen. Ja, så fick jag en buss. 2. Det är för 4,5. Så jag ska falla den 2:40. Det var den inte. 2:30 någonting var. 2:34 jag får vara. Kan jag stämma? Ja, absolut. Vi får se om det finns en liten tumstock här någonstans. Ska vi dricka kaffe? Det känns man som lördag då. Det är det inte, vet du. Det är rätt gött. Mm. Så säger man så. Mm. Nej, men alltså, ja, du bestämmer mig nu. Alltså, vi gör som du tycker. Spricker nu så får du byta ställe. Jag tror inte det gör det. Det kan nog vara lite skillnad. Det är lite högre avstånd, känns det som jag står. Alltså 1 millimeter hit eller dit spelar inte. Nej. Det spelar inte så stor roll. Vad ska jag äta ikväll? Ja du, jag vet inte. En enklare pizza kanske. Ja. Jag är ju ganska duktig på att göra pizza. Mm. Alltså nästan lika bra som på hamburgare. Ja. Ja,
menar det. Det blir väldigt ja. Mycket så här. Ja, jag håller med. Ja, vi testar. Men den andra som vi köpte, den regeln. Den... Ja, det blev rätt schysst faktiskt som då. Ja, men det är bara att köra, vet du. Ja, då så. Kolla här. Ja, du. Är han bra, eller? Ja, jag tror det, då. Där då, ja. Har du kollat? Det är stabilt där. Det blir stabilt. Det blir det. Ja, då får vi fälla ner den. Vi måste ha någonstans att sitta ut. Helvete vad går det. Kolla lite. Ja, det är för fan mycket stabiliteten i benet.